allihopa och välkomna till Tim Testar, första avsnittet för den här säsongen. Vi börjar så självklart med den nyaste banan vi har, Rocket. Är med mig så ser vad som händer. Större problem. Rocket är en grön quest som är till för dem som älskar musik eller bara tycker om att röra sina lurviga. Ja. För mer information om Rocket eller Bolaborg överhuvudtaget, gå in på www.bolaborg.se/Karlskoga eller hitta oss på Facebook, Bolaborg Karlskoga. Tack för mig!